1,97. Jag har växt sedan gymnasiet. Är det så? Jag tror jag har sträckt på mig att det är det. 1,97. Mm. Vad är fördelen med att vara så lång skulle du säga? Ja, det är väldigt få eftersom jag har slagit i huvudet så pass många gånger så jag har glömt vad det var. Men det är väl att man når saker, även klassiker. Mm. Och jag kan vara så här mötespunkt när man är ett gäng som... Vi ses runt Johan. Sikta på Johan så... Information point. Det är roligt. Ja. Var inte du ensam i Kina för massa år sedan? Jo, där stack du ut. Ja, han var inte helt ensam. Det blev en miljard. Några till faktiskt. Ja. Men jag har en bror som bor i Japan. Och där är de så väldigt artiga. Mm. Han är lika lång som jag. Han blev misstänksam när han flyttade dit från början. Att vad fan, ingen som tittar på mig. Men jag är ju ett monster. Ja. Jag är ju dubbelt så stor som alla. Ja. Så att han efter ett tag så var hans paranoia blev så stor så att han vände sig om skitfort. Och då stod hela gatan liksom bara... Stirra på honom. Men de tittade inte i ögonen. Då spelade de lossa. Jätteroligt. Hans paranoia var helt bekräftad där. Men du, jag tänker också på, finns det, bortsett från att slå i huvudet, då, finns det någon nackdel med att vara så lång? För några år sedan så var det kläder och byxor och sånt. Och ganska långa ben. Mm. Men det har bättrat på sig. Det har bättrat på han sig. Kan ju aldrig jobba som detektiv heller. Han går inte att gömma sig. Nej, det var det. De sitter med bil väldigt mycket har jag sett på tv. Så kan man, det kan du göra, men du kan inte förfölja någon. Nej, det är svårare. Men jag tänker flyga charter. Det kan vara problem. Har du rätt? Ja. Nu kan man ju boka i förväg. Jag flög till London för några veckor sedan och då kunde jag gå in och boka nödutgångsplatserna. Men det går ju bra för dig nu. Då har vi råd med lite första klass, Johan. Nej, så bra går det inte. Ja, det är väl en liten förskjutning där i fattar. Hur man kan börja fakturera mycket. Ja. Så att om 30 dagar så har jag mycket pengar. Då har du bra igen. Ja, härligt. Du, lilla årskrönikan, berätta om den. Nej, men jag fick uppdraget för ett par veckor sedan att summera året. Mm. Och till min hjälp så har jag då de som inte riktigt har fått det där filtret än som man... Vi vuxna har, när man sitter och tänker efter och värderar och så. Utan det är barn mellan 4 och 8 år. Ja. Så går vi igenom de stora händelserna och vi har lite olika punkter där. Vi ska försöka hjälpa de som har haft det svårt och ha en liten disslista också. Det är ju mest dåliga nyheter som kommer fram när man gör research på ett år. Ja. Så är det som är nyheterna. Men vi försöker var det ditt hitta på med barnen? Nej, det var en gemensamt beslut. Ja. Det vore roligt att göra det här tillsammans med barn. Det var det paketet liksom. Det här vore kul att göra. Man säger att barn och fyllon, det är de som pratar sanning. Ja. Så man får reda på vad de tycker direkt. Inget och galningar. Och psykopater. Och vad är det nu då? Men vad var det är många som blir arga nu. Vad var det mest otippade ett barn sa? Som verkligen var så här helt galet. Nej, men det är mycket. Jag vet, alltså det mesta är ju sånt som... just det, så kan man också säga. Mm. Som vi har en punkt idag när vi ska hjälpa Reinfeldt att hitta en ny tjej. Och då är det någon som säger... Han Liam, han är 7 år. Så, men han är ju statsminister, han kan ju bestämma. Om man bara samlar ihop alla tjejerna.